går inte att beskriva mina känslor. Ett ganska stort beslut. Alla de år som jag redan hade bott här i Sverige skulle inte räknas. Fick jag svar från domstolen att jag Äntligen fick jag svenskt pass. Jag är superglad, jag är så glad. Så det går inte att beskriva mina känslor, det var så kämpigt. Hej vänner, Anna Berman här och idag ska jag prata om det som numera är på tal, svenskt medborgarskap och skärpning av kraven för att få svenskt pass. Jag kommer att berätta min historia om medborgarskapet samtidigt som jag går igenom de nya krav som införs i juni. Den här videon har engelska undertexter. Jag gjorde dem för alla som kanske inte är så bra på svenska men är intresserade av att veta hur det gick för mig och hur länge har jag väntat och så vidare. För dig som är intresserad av hela min historia, inklusive skilsmässan, finns video på min kanal som heter Min historia och den är tillgänglig för kanalens medlemmar. Men det är superenkelt att bli medlem och kostar bara 99 kronor per månad och då får du tillgång till alla medlemsvideos. Vi börjar från början. Jag är ukrainare och flyttade hit 2014. Jag fick uppehållstillstånd redan 2013 medan jag bodde kvar i Ukraina. Men det tog tid att ordna alla papper och själva flytten. Så jag kom hit först 2014. Jag flyttade på grund av ett förhållande med en tysk man. Jag var gift med honom. När jag kom hit hade han ett tyskt pass, vilket påverkade mitt uppehållstillstånd. Jag fick uppehållstillstånd för 5 år. Om jag istället hade flyttat med en svensk hade jag kunnat få uppehållstillstånd för 2 år och redan efter de 2 åren söka permanent uppehållstillstånd och sedan medborgarskap. Det hade alltså gått mycket smidigare och snabbare. Men så blev det inte och nu började det intressanta. Efter att jag hade bott i Sverige i ungefär 2,5 år tog förhållandet med den tyska mannen slut. Helt plötsligt stod jag ensam i ett nytt land med en resväska i handen. Men att jag bara hade en resväska och inga pengar för att gå vidare i livet var egentligen ett ganska litet problem. Det största problemet var att jag förstått att jag inte länge skulle kunna förlänga mitt uppehållstillstånd och söka permanent eftersom vi inte längre var tillsammans. Grunden för att söka permanent uppehållstillstånd saknades helt enkelt. En annan sak var också att efter att det tog slut med den tyska mannen träffade jag en annan man. Han var svensk. Och han hade inget emot att jag skulle söka uppehållstillstånd som sambo med honom. Men jag kände ganska snabbt att jag vill inte hamna där igen. Jag vill inte bygga min framtid på ett förhållande för att få stanna i Sverige. Det kändes som ett osäkert kort. Vad händer om jag inte vill vara med honom? Vad händer om han drar? Vad händer med mitt liv? Med tillstånd? Jag vill inte vara beroende av någon annan på det sättet. Så jag tog ett beslut. Ett ganska stort beslut. Under den här tiden hade jag hunnit starta eget företag här i Sverige. Så jag kontaktade Migrationsverket och sa att jag ville söka uppehållstillstånd som egenföretagare istället. Och de sa att jag visst kan göra det om jag driver ett bolag i Sverige. Men alla de år som jag redan hade bott här i Sverige skulle inte räknas eftersom Migrationsverket skulle pröva ärendet på nytt med företaget som grunden istället för förhållandet. Jag bestämde mig för att satsa på uppehållstillstånd som egenföretagare istället. Och det låter kanske rimligt, men i verkligheten så är det nästan omöjligt. I Sverige pratar man om 15-20 personer per år som faktiskt får det. Alltså det är ju extremt få. Men jag tänkte, okej, då försöker jag bli en av dem som får det.
Så jag sökte 2017 uppehållstillstånd som egenföretagare. Då hade jag en enskild firma, ganska liten omsättning och en lön på runt 15 000 kronor före skatt per månad. Men jag hade redan kunder och en verksamhet som faktiskt började växa. Det tog ett helt år att få beslut och det var nog mest stressiga året i mitt liv. Mitt gamla uppehållstillstånd hade gått ut och jag satt i en sorts limbo. Alltså jag visste inte vad som skulle hända. Men jag jobbade bara vidare, alltså 7 dagar i veckan. Över hela Sverige, köpcentrum, gallerier, uppdrag överallt. Jag ville visa bara en sak, att jag kunde klara mig själv. Jag visste inte ens att det fanns bidrag eller stöd. Jag ville inte vara beroende av staten. Jag ville bara visa att mitt företag var på riktigt och kanske var det som gjorde skillnaden. 13 månader senare kom beslutet. Tillfällig uppehållstillstånd som egenföretagare i 2 år. Och under de 2 åren var kravet tydligt, visa att företaget växer och att jag kan ta ut riktig lön. Och det gällde bara företaget, alltså ingen anställning, ingen utbildning, bara fortsätta jobba vidare med eget företag. Så det har gått många år sedan jag kom till Sverige 2014 och ändå inget permanent uppehållstillstånd, bara tillfälliga beslut. Så det går inte så snabbt som man kanske tror. Inte i mitt fall i alla fall. Så jag ökade omsättning från 300 000 första året till 1,2 miljoner det sista året. Men det var inte lätt. Jag minns hur desperat jag var när jag försökte hitta stora kunder som kunde betala för mina tjänster. En gång kom jag till ett stort köpcentrum i Eskilstuna på ett möte. Jag berättade om mitt företag och att jag var från Ukraina och att jag hade byggt allt från scratch utan någon hjälp. Och centrumledare, alltså en kvinna, hon blev så berörd av min historia tror jag, att hon gav mig ett uppdrag. Hon skrev på ett årigt avtal med mitt företag. Så det var ju verkligen kämpigt. Det kan man säga. Sedan sökte jag permanent uppehållstillstånd 2020. Vid den tiden hade jag gjort om företaget till aktiebolag och hade högre omsättning. Trots att covid hade brutit ut. Jag hade många kunder. Det var ett riktigt företag och sånt går inte att fejka. Det är kanske inte ett stort bolag, men det var unikt i sin nisch i Sverige och därför tror jag fick jag äntligen permanent uppehållstillstånd 2020. Så det tog ju ganska många år att komma dit och jag pratar inte ens om medborgarskapet. Alltså då sökte jag direkt medborgarskap och där börjar nästa kamp. Så jag sökte medborgarskap 2020 och var beredd att vänta, men inte så länge som det faktiskt tog. Jag skickade in en begäran om att avgöra ärende 2021, alltså 1 år efter ansökan. Då fick jag avslag direkt. Migrationsverket tyckte inte att de skulle avgöra mitt ärende. Andra gången skickade jag in en ny begäran i slutet av 2023, alltså efter 3 år och fick återigen avslag från Migrationsverket. Då gick jag vidare till Migrationsdomstolen och argumenterade för varför mitt ärende borde avgöras. Jag pluggade journalistik och jobbade samtidigt och det var ju ett hinder att jag inte hade svenskt pass. Till exempel när jag skulle intervjua någon vid Försvarsmakten. Man måste ha ett svenskt pass för att komma in. Och efter några veckor fick jag svar från domstolen att jag hade rätt att få mitt ärende avgjort och de gav Migrationsverket 4 veckor för att fatta beslut. Så äntligen efter 3 och ett halvt års väntan fick jag mitt medborgarskap. Som ni ser, det är mycket väntetid hos Migrationsverket som gör att det dröjer.
Numera fram till 6 juni är kravet att man ska ha bott i Sverige 5 år för att få medborgarskap. Det ska höjas till 8 år, men jag tror inte att det är så många i praktiken som lyckas ens få det efter 5 år. Inte de ukrainare som jag känner i Sverige i alla fall. Sen ska den föras språktest, men man borde kunna svenska efter 5-8 år här, eller hur? Det kan man till exempel bevisa genom studier på komvux. Alltså jag tycker inte att det kravet är så orimligt. Sedan ska det vara ett inkomstkrav på minst 22 000 kronor i månaden, vilket också inte är så konstigt. Det sista kravet är att man inte får ha begått brott, vilket också är självklart. Sammanfattningsvis kanske ni kan säga att hon hade tur som fick uppehållstillstånd. Jag kan hålla med delvis, men jag jobbade hårt och kämpade ganska länge för att få det. Så vad tycker du om min story och de nya kraven för att få medborgarskap? Skriv gärna ditt svar i kommentarsfältet. Det var nog allt för idag. Jag tror det. Tack för att du tittade. Glöm inte att likea den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal om du inte har gjort det än. Jag heter Anna Berman och vi ses.